uppställning med tvåsiffriga faktorer. Okej. Okay. I det första exemplet här så kommer vi räkna 22 gånger 14. Har ingen betydelse vilken som ställer sig överst eller underst. Jag börjar med 22 och skriver 14 under. Drar ett streck här nere. Och så börjar jag räkna. 4 gånger 2 är 8. Och sen fortsätter jag med nästa. Det vill säga att jag räknar 4 gånger 2 så. 4 gånger 2 är också 8. Nu fortsätter jag med det här tiotalet i 14. Och räknar 1 gånger 2. Sen ställer jag upp den här tvåan som svaret blir under tiotalet här. Sen fortsätter jag med 1 gånger 2 som är 2. Och så fortsätter jag och lägger ihop entalen för sig som bara är en 8. Sen fortsätter jag med tiotalen. 8 gånger 2. Den 8 plus 2 naturligtvis kommer att bli 10. Sätter en 1 här. Ovanför 2an. Och sen får jag svaret 308. Nästa exempel som jag kommer räkna ut är 34 gånger 25. Ställer upp 34 längst upp. Och gånger 25 under. Jag börjar räkna 5 gånger 4 som är 20. Nollan här och en 2 i minne. Fortsätter 5 gånger 3 som är 15 plus den 2an som blir 17. Och nu ska jag ju inte multiplicera något tal så det kan jag ju ställa upp här nu. Sen fortsätter jag med den här tiotalet i 25 och så säger jag 2 gånger 4 som är 8. Och sen på slutet så tar jag 2 gånger 3 som är 6. Skriver den så. Då ska jag lägga ihop dem här på slutet. Kom ihåg nu att när jag tog den här 2 gånger 4 så var det ju 8. Och då måste jag ju förskjuta den här ett steg åt vänster. För det här blir ju 8 tiotal egentligen. Därför att 20 gånger 4 är ju 80. Och sen fortsätter jag. 0 plus 0, ental, är 0. 7 plus 8, tiotal, är 15. Skriver femman här. Lägger ettan i minnet någonstans. Det kanske inte är jättesnyggt att lägga den här. Men någonstans måste jag lägga den. Så räknar jag 1 plus 1 plus 6 blir 8. Och då har jag fått svaret 850.